Tjenare! Här är ett annat spel som jag hittat. Vad fan är så jag kan styra det där? Så klickar man bara på numren här. Ja, de musik som är störande som fan. Man högerklickar för att lägga ut. Man högerklickar för att lägga ut. Klicka för att ta bort. Klicka på ett nummer för att få saken. Och sen ja, ah, just det. Högklicka. ja. Kan vi sitta här? Jag inte sätta en stegare nu, bara för det. Åh, man ska högklicka fortfarande. Ah, okej. Okay. Det är fan gulligt. Det här är ett spel som jag inte testat förut och ja. Kanske tur det. Okej. Man kan spamma ut saker. Jävlar. Okej, nu kan vi komma in där. Här har vi lite fula saker som vi kan springa. Okej, det var enkelt. Ja, så detta är typ som jag vet inte, tror jag kanske. Ja. Ska vi se. Det roliga är att att vattnet stannar kvar. Jag vet att jag ska spamma ut saker där. Nice. Riktigt jävla nice. I alla fall, det var bara det jag vill visa, ett nytt spel här. Ja. Hej då.